till Eko Eko, upplagsnummer 220, Edo Eko Eko. Just idag eller den här veckan har vi övningen Firefox, och vad vi gör är att vi samlar alla E-grupper egentligen från alla regementen i Sverige, och sen får de då möjlighet att skjuta artilleri. Artilleri eller indirekt eld är ju ett vapensystem som ska hjälpa andra truppslag, de mekaniserade jägare med mig. De har verkligen behöver kunna slå på fienden. Och därför i alla förband så ingår det eldledningsgrupper som ska kunna skjuta med artilleri. Nedre eldkommandoraden, två eldstötar. Jag har befattning eldledare. Som med hjälp av gruppen så har jag ett e-biträde och en signalist. Så tar vi ut punkter på kartan som antingen kompanichefen pekar ut eller som vi misstänker som misstänkta punkter där fienden inte får gruppera, där fienden är grupperad eller där fienden bedöms gruppera. Så vi tar ut punkter på kartan och bokför dem som mål. Och sen är beredda att leda in artilleriet, eventuellt GRK, som ska skjuta på de punkterna. Ja, vi har ju då L-ledare både som framrycker i vanliga fall vid lätta fordon eller i terrängen till fots. Och vi har även då de som framrycker i stridsfordon. För att kunna träffa rätt framme i målterrängen så har vi naturligtvis då vädersonderingsgrupper som då hjälper till och mäter helt enkelt väder, för att det påverkar mycket just vindar och barometertryck med mera för att vi ska träffa rätt. Vi har även delar ur våra trosskompani här som servar oss då med förläggningsplatser, drivmedel, mat med mera också, så att vi ska kunna vara glada och mätta när vi då övar.